Hej! I den här presentationen ska vi fortsätta med revolutionernas tid och den här delen handlar om Latinamerikas självständighet. Det här hänger ihop med de olika politiska och sociala revolutionerna som händer i slutet av 1700-talet. Och man kan fundera på hur Latinamerikas självständighet passar in i detta. Ett sätt att förstå det är som en central konsekvens av de här andra revolutionerna. Men det är också, tänker jag, viktigt att känna till att det händer saker och ting i den här delen av världen i början av 1800-talet. Och vi ska gå in lite på att få grepp om vad det här handlar om. Jag har i rubriken till den här presentationen använt begreppet Latinamerika. Och ett sätt att förklara vad det innebär är att det är de områden av Amerika som koloniserats av Spanien och Portugal som då är eh, spanska och portugisiska latinska språk och därmed beteckningen Latinamerika. Eh, det som händer eh, här är då att i början av 1800-talet med start omkring 1808 och någorlunda klart efter ungefär 20 år, omkring 1826, så görs i stort sett alla dessa områden självständiga från moderländerna Spanien och Portugal. Och det är det här som presentationen handlar om. Och tittar man på kartan här så inser man att det här är väldigt stora områden, det är naturligtvis väldigt stor variation mellan olika områden. Det är också så att eh, själva historien skiljer sig en del beroende på om det var spanskspråkiga eller portugisiskspråkiga områden Om vi talade om. Så jag kommer att göra en del avgränsningar här. Att fokuset hamnar på de spanskspråkiga områdena och framförallt Sydamerika. Eh, södra delen av Nordamerika, alltså Mexiko, är del i det här. Och Brasilien då som var en portugisisk koloni fram till den här tiden påverkas också av det men Brasilien har en ganska egen utveckling som jag inte har möjlighet att gå in på närmare här. Man kan säga att det som jag tar upp här i stort sett gäller även för Mexikos självständighet även om det också skiljer sig lite. De exempel jag tar upp är framförallt från Sydamerika. Så eh, hur såg de här koloniserade områden ut före självständigheten? Ja, alltså de här blev ju då koloniserade av Spanien och Portugal under 1500-talet. På kartan här ser vi det, liksom, den spanska nationen i början av 1800-talet, vad de uppfattade då från Spanien som det som tillhörde den spanska nationen. Det fanns ju naturligtvis människor här. Urbefolkningen, de så kallade indianerna, egentligen många olika folk med många olika språk och kulturer, blev under 1500-talet väldigt illa åtgången, nästan helt utrotad eller assimilerad. Det vill säga in, de blev påtvingade språket och kulturen. Naturligtvis så ser det här väldigt olika ut i olika delar av Latinamerika och det finns absolut områden där den äldre kulturen har kunnat leva kvar i skuggan av det spanska inflytandet. och så. Men i stora drag i alla fall. Den befolkning som då kommer att dominera samhället och kulturen i de här områdena det är ju då de vita kolonisterna, huvudsakligen från Spanien men även naturligtvis i förekommande fall Portugal. Men sen är det också en stor inflyttning, i alla fall på sina håll, av svarta slavar via slavhandeln över Atlanten. Så alla de här grupperna finns och i de här spanska kolonierna under framförallt 1700-talet så utvecklas en ganska tydlig idé om hur högt man står i kurs i samhället efter hur pass vit man är. Och det här är en förenklad men i alla fall någorlunda eh, beskrivning av liksom, hur man normalt i de här eh, spanska kolonierna såg på människor. Att de som stod högst det var de som kallade “peninsulares”. Det var inflyttade vita som kom alltså från Spanien. De var födda i Spanien och så flyttade de till kolonierna i Amerika. Eh, de var inte jättemånga. Eh, Betydligt fler var då de som kallades för kreoler. De räknades som vita men de var födda i Amerika. Och kreolerna kunde vara, ha två spanska föräldrar eller så kunde de ha till exempel en spansk förälder och en av till exempel så kallat indianskt ursprung. eller så kunde se lite olika ut men huvudsakligen så var de, de räknades som vita. Sen fanns det då sådana som var blandade, vita indianer respektive vita svarta, som ifall de inte räknades då som vita så hade de en något lägre ställning i samhället, men de var fortfarande normalt fria. Och här har vi, finns det då historiska begrepp på de här av blandad härkomst, mestiser och mulatter. Jag är rätt säker på att de här inte används idag men jag kan ha fel. Jag tror att det är bäst i alla fall att se dem som historiska begrepp och inte någonting som, är, som används idag. Sen fanns då på, i botten av samhällsskalan de svarta som var slavar och urbefolkningen, indianerna. Och i det här samhället, man kanske kan känna igen det här lite grann från Nordamerika, USA, eller ifall man har tagit del av presentationen om haitisk revolution just med den här hierarkin efter hudfärg. Eh, I det här samhället så fanns det ju naturligtvis en hel del eh, tänkbara motsättningar. Eh, de här peninsulares då som, som var inflyttade direkt från moderlandet, de var relativt få eh, men hade, som hade mest privilegier. Och de kunde ofta vara liksom direkta tjänstemän till moderlandet, de var soldater eller administratörer eller så. Eh, kreolerna eh, de var, hade inte lika mycket privilegier, inte samma status som de här inflyttade men hade ändå en skapligt bra utgångspunkt på grund av då att de räknades som vita. Och sen har vi alla de andra som man får se som förtryckta i varierande grad. De åtnjöt inte de friheter och möjligheter som de vita hade. Så återigen kan man lägga märke till det här att det är ett ganska obalanserat samhällssystem med rätt många som har relativt lite att säga till om och en ganska inflytelserik grupp, då, de här kreolerna, som egentligen har ganska mycket tillgång till sånt här som nyheter om upplysningsidéer och nyheter om revolutionerna som börjar äga rum på olika håll i världen. Men som uppfattar sig som eh, ja, orättvist behandlade av det här hierarkiska systemet där de inflyttade Peninsulares var de som hade högst status. Och återigen kan man då ana att ja, det här kan ju bli instabilt. Och det blir det också. När vi kommer fram till slutet av 1700-talet och början av 1800-talet så börjar det då komma dels upplysningsidéer men också naturligtvis nyheter om de här revolutionerna som äger rum på olika håll i världen. Och lite grovt kan man säga att kreolerna, de här infödda vita, de drog väldigt mycket inspiration från de franska och de amerikanska revolutionerna. Så de tittade på och tyckte att det här är bra grejer, det ska vi efterfölja. Men de här idéerna spred sig också till de icke-vita och de tog väldigt mycket inspiration från den haitiska revolutionen. Så alla de här tidigare revolutionerna spelar roll i vad som händer i Latinamerika. Det som sen blir en tändande gnistan som gör att de här områdena utropar självständighet. Det är Napoleons invasion av Spanien år 1808. Har man stött på Napoleon så kanske man känner till det här att han i sina krigsoperationer bestämde sig för att invadera Spanien och starta ett långdraget och blodigt krig där. och och det här kan man kanske också veta, att alltså det kriget går inte så himla bra för Napoleon. Han förlorar inte direkt men han vinner heller inte direkt. Utan det bara pågår det här kriget. Men naturligtvis så är det här någonting som drar väldigt mycket resurser för både Spanien och Portugal som båda är inblandade i det här kriget. Och det här innebär att de inte de har egentligen någon möjlighet att utöva någon direkt kontroll över sina kolonier i Amerika. De är fokuserade på att slåss mot Napoleons invasionsstyrkor och under tiden får kolonierna klara sig bäst de kan. Och det är just i det sammanhanget som kolonierna i Amerika säger att ah, nu är vi självständiga. Och de som är ledande inom den här självständighetsrörelsen det är just de här kreolerna. Det är de som tar tag i och förklarar självständighet. De här inflyttade vita, peninsulares, de ville ofta hålla kvar kontakten med moderlandet. Men i alla fall, de här utropar självständighet och eh, det blir en del inre strider mellan olika grupper. Här finns då både de som vill ha ett Eh, liksom självständiga kreolska stater. Och så finns det de som tycker att nej vi ska fortsätta vara under det spanska styret. Och sen finns naturligtvis då de icke-vita som också gör uppror vid den här tiden och försöker påverka saker och ting. Så det blir en hel del inbördes strider mellan olika grupper. här eh, Sen efter Napoleons fall så kommer liksom Spanien tillbaka. De har klarat av Napoleonkrigen och får ändå räknas till en av vinnarna i Napoleonkrigen. Och den spanska regimen försöker sedan då ta tillbaka sina förlorade kolonier. De skickar arméstyrkor till Amerika för att försöka slå ner de här självständighetsrörelserna som ju de naturligtvis ser som uppror. Och här blir det ju då ett väldigt, en väldigt omfattande serie självständighetskrig där kreolerna kämpar för självständighet och de här peninsulares i stort stödjer Spaniens återerövring. Ser lite olika ut men i alla fall. Och det som hela tiden ligger här är ju då rädslan för att det ska kunna bli uppror bland de allra lägsta grupperna i samhället, inte minst de svarta slavarna. Och när sån risker är överhängande då kunde ofta kreoler och peninsulares samarbeta. Det var viktigt att göra sig av med det spanska styret men det var också viktigt för de här grupperna att se till att de svarta och för den delen urbefolkningen inte kastade hela samhällsordningen överenda. Och då börjar de samarbeta. Det här ser naturligtvis olika ut i olika delar av Sydamerika. Det beror dels på hur stor befolkning av svarta slavar fanns det, det ser väldigt olika ut. En del hade väldigt Många svarta slavar, en del hade nästan inga alls och då spelar liksom risken för slavuppror nästan ingen roll för de områdena. På samma sätt är det med urbefolkningen, i vilken mån de är en viktig faktor som kreolerna och peninsulares måste ta hänsyn till eller ifall de i stort sett är borttagna, utplånade tidigare. Så det, här finns det förstås en väldig variation där man kan gå in på enskilda områden som liksom eh, utvecklingen i det som det är Argentina är väldigt olika från hur det ser ut i Venezuela till exempel. Eh, men i alla fall, i de här krigen så sker en samordning och ett samarbete mellan kreolerna i de olika delarna av Sydamerika. Och, eh, självständighetsrörelsen kommer framförallt att representeras av två eh, politiska och militära ledare. Eh, den mest kända är den här Simón de Bolívar som framförallt var verksam i Venezuela och Colombia. Eh, väldigt tydlig, eh, poli tydlig politisk ledare som är influerad av upplysningen. Eh, och för den delen är faktiskt ganska inspirerad av den haitiska revolutionen. Eh, och han blir både en tydlig politisk och militär ledare i de här självständighetskrigen. Och sen har vi José de San Martín från Argentina som framförallt får man nog säga är en militär ledare. Han vinner självständighetskrigen i södra delen av Sydamerika. Gör, befriar Argentina och Chile från spanskt styre. Men är inte lika tydligt en politisk ledare som försöker liksom styra och ställa i samhället och hur samhället ska bli i de självständiga staterna. Jag ska inte gå in närmare på de här självständighetskrigen men de här ins insatserna och inte minst ledarskapet från de här två gör att självständighetsrörelsen är framgångsrik. Och när vi kommer fram då, till omkring år 1826 så har den här, de, de här självständighetskrigen vunnits och Latinamerika blir självständigt. Men det blir inte liksom ett stort sammanhållet land av det här utan det här stora området blir Olika stater och gränsdragningen mellan de här staterna följer i stort den gamla spanska provinsindelningen som hade funnits. Och det här är inte alltid givet exakt hur man ska dra gränser. Olika av de nya staterna har olika idéer om exakt vilka landområden de ska ha. Så det uppkommer konflikter mellan de här staterna om gränsdragning om vilka resurser som ska ägas av vem. Den som framförallt försökte kämpa emot det här det var den här ledaren Simon de Bolivar som hade en vision om ett liksom sammanhållet, en union av stater. Återigen kan man se inspiration från den nordamerikanska revolutionen. Han tänkte sig att i Sydamerika skulle man få ett slags USA, en sammanslutning eller union av de här olika staterna. Och han gör ett litet försök med det, det ser vi på kartan här. Det är så kallade Gran Colombia, Stor-Colombia som han försöker bygga ihop av de områden där han har mest inflytande. Men det här misslyckas, de här områdena kommer inte överens utan det här försöket till en union i Gran Colombia det splittras efter bara några år. Och I de här olika staterna som uppkommer så kan man säga att överlag så blev kreolerna dominerande. Det ser lite olika ut på olika håll. Förstås, men överlag så är det de som styr i de här självständiga sydamerikanska staterna. Och ja, vad har det här då för historisk betydelse? Ja, man kan uppfatta hela den här självständigheten på kartan. Här ser vi de olika stater som uppkommer som följd av den här självständighetsrörelsen. Man kan se det här som en central konsekvens av de olika revolutionerna och det kan vara bra att se och vara medveten om att liksom de här upplysningsidéerna och revolutionära rörelserna. Alldeles oavsett hur framgångsrika de är i varje enskilt fall så får de liksom spridning och påverkar även den här delen av världen väldigt grundläggande. Och det här är att de här områdena blir självständiga, är förstås oerhört betydelsefullt för människorna som levde och lever i de här länderna att de inte längre är under spanskt styre. För det här innebär faktiskt slutet på det spanska styret i Amerika. I stort sett så har Spanien kastats ut ur Amerika efter detta. De har kvar några gamla kolonier i Västindien, framförallt Kuba som de fortsätter kontrollera under 1800-talet. Men det här är också viktigt eftersom det lägger grunden för framtida konflikter i Sydamerika mellan de här nya staterna. Det blir ingen fredlig och idyllisk utveckling. Man kan se Bolivars försök som ett försök att skapa liksom någon slags sydamerikanskt USA som då inte lyckas. Utan det är de här olika regionerna lokala prägel som tar över och så har vi ett, ett, ett ganska stort antal olika stater som absolut kan bråka och kriga med varandra. Och naturligtvis när väl eh, den gemensamma finen Spanien är borta så eh, uppstår eller byggs, byggs det vidare på olika motsättningar inom staterna. Och inte minst då på den här etniska eh, åtskillnaden utifrån vad man har för härkomst och hudfärg. Så de här olika grupperna, eh, framförallt då kreoler, ättlingar till urbefolkningarna och ättlingar till svarta slavar, de finns naturligtvis kvar och leder till fortsatta stridigheter och oroligheter i många av de här länderna under hela 1800-talet och för den delen också under 1900-talet. Där avslutar jag den här presentationen. Tack för att du har lyssnat.